för Kristoffer Johansson! Well, it's one for the month, two for the show. Or you can knock me down, stab my voice, stab my name all over the place. Do the thing that you wanna do, but I'll hold it at home by shooting a dog. Stab my blues way. We can do it up there, but I'll hold it at home. Jävla bra. Ja, det förstår jag. Du, vilken fart det var. Ja, det är rock and roll, vet du. Ja, då är det fart. Är det första gången du är med i Talangen? Den här, ja. Ja, spännande. Har du varit nervös idag då? Nej, inte så. Det var lite klump i magen ett tag, men den försvann sen. Ja, snyggt. Elvis, hur pass stor tycker du att han är? Vad? Han är den bästa artisten jag vet. Han har sålt över 1 miljard skivor, ja. Och det är en jädra massor. Ja, det är det. Jag hoppas att jag håller tummarna för dig i juniortävlingen. Ge den en jätteapplåd. Tack så mycket. Vi ska tävla nu här igen.